I veckan avslöjades att 11 pastasorter som säljs under ICAs egna märken produceras av företag med kopplingar till den napolitanska maffian. Det är dags för veckans plott. Hej Birgitta, välkommen hit. Jag är glad att du äntligen börjar prata om mat, Tornving. Jag börjar ju fan svälta ihjäl här. Nej, jag bara skojar med Jag har småsnaskiga här lite mellan tagningarna. Va? Ja. Vad har du fått äta då? Bäver alla dob? Ja, det är gott. Så vad tycker du om gangsterkopplingen till pastan på ICA? Nej, det där har jag ju misstänkt länge. Va? Så är det ju. ICA-Stig här, va? Han fick ju ta emot ett hot i förrgår natt. Va? Ja. Ett förmodat hästhuvud i sängen. Ett förmodat hästhuvud? Ja, utredningen är inte klar där. Det kan vara en Dafgårds lasagne också. Ja. Ja, men Birgitta, är inte du ute och cyklar lite grann nu? Jag varken cyklar eller åker moped, Tommy. Nej. Faktum är att jag rör mig inte alls. Nej. Finns det någonting annat som... Ja, som... du vill dra vidare, va? Men ja, det är ju så här att den här ICA-maffian, va? Den härstammar ju direkt ifrån New York-maffian, va? Kommer du ihåg den här kända maffialedaren? Om vi får en bild här på John Gotti, heter ju han. Ja. Här är han. Ganska obehaglig typ. Ja. Och hans son är ju den som äger ICA-maffian, va? Jaså? Ja, John Gotti. Coop är också drabbat, va? Ja. Där finns det ju slumrande terroristceller, va, som gömmer sig i pastan. Al-Qaida har ju skapat en ny pastafalang, va? Ja. Ja, som kallar sig för Al Dente. Okej. Okay. Ja, de rekryterar ju linguini i såna här pakistanska makaronskolor. Ja. Det finns ju ett problem med det här, va, Tornving? Okej, okay, och vad är det problemet? Att förhöra pastan. Är det möjligt att förhöra pastan? Man får ju ta till lite oortodoxa metoder, va? Mm. Ja. Sen så är det ju ett paket spaghetti här, va? Mm. Som vi har haft span på länge, va? Som jag tänkte få snacka nu, va? Ja. Kan vi... Var är baserna? Var är transporterna? Vem har golat? Ja, som du hör så säger ju pastan inte ett knyst, va? Nej, det är inte så förvånande i och för sig. Nej, va? Och sen brukar jag gå vidare då i min förhörsmetod när det här sker. Att jag brukar då hålla pastan under varmt vatten. Så där 8-10 minuter, va? Ja. Då brukar pastan mjukna. Som det står på paketet. Ja, annars kan man ju köra lite Guantanamo-takten. Ja. Så, nu. Var är ICA-Sinde? Var är ICA-Sinde? Birgitta. Svara! Birgitta, det börjar bli lite... Det var ju lite övervåld där, va? Men ja. Tack så mycket, Birgitta.